God morgon och what up! Idag är dagen där jag, Evelina, jag tror hon stod där. Vi ska flytta, äntligen. Fy fan, alltså det har varit en lång väg. Lång väg har det varit. Mycket nedpackning. Ska ta och visa lite så snabbt här hur det ser ut. Bara. Här har vi, studielamporna ligger där. Hennes databord. En himla massa grejer. Ännu mer grejer. En spegel. Tjena! Soffan. Sen kläderna. TVn står där och blir väntad på att bli bärd. Buren kanske det till och med heter. Hennes hemmabyssystem. Eller ja, någonting. Skitbra. Hennes halvätna macka. Min gitarr. Båda datastolarna. Här står min Taurus-dator som fixar de här filmerna. Så det är allt tack vare den. I love that machine. Sen min Samsung-skärm. Min dåliga skärm. Sen har vi sängen här. Redo att lyftas. Och den här får ju självklart Jesper ta ner. För jag är nog ute ända upp dit. Så det är hans jobb. Så ja, klockan är 7:30 nu. Vi gick upp vid 6. För en som börjar klockan 1 på dagen är klockan 6 väldigt tidigt. Så jag är väldigt pigg nu. Men det är antagligen för att jag är typ övertrött eller någonting. Men det kommer att gå bra. Det kommer att gå bra. Vi ska hämta våra nycklar snart. Sen ska vi åka bort till lägenheten tror jag. Kanske. Och kolla och sånt. Sen vid 10 så har vi hyrt en rent-a-wreck-bil. Som vi ska låna. Så det här kommer ju gå skitsmidigt. Känner jag. Så just nu ska jag bara fortsätta lite så här smått. Ta ner det absolut sista. Sen är det dags att börja flytta. Så tack så fan för ni som liksom har följt den här lilla resan. Så nu kör vi. Så där ja. Har vi fortfarande papper med nycklarna. Här har vi slutstädat. Ja det var ju schysst. De har slutstädat i vår lägenhet. Nice! Vänta, vänta. Så låt spänningen byggas upp. Nice! Här ska vi bo! Här är vår balkong. Där. Så. Vi kommer få sol. Kolla. Och så får vi solen på morgonen. Och den ska ju ditåt sen. Ja, kanske vi går ändå aldrig upp på morgonen. Nice. Världens största balkong. Och sen har vi vardagsrummet. Ingen aning hur vi ska göra, men det kommer bli skit på det här. Jag vet inte. Sen har vi det här lilla hörnet. Ska vi visa toan, va? Det här är när man kommer sitta och pissa liksom. Okej, ska vi se. Nice. Sen har vi vår lilla minidusch här. Den var inte stor. Sen har vi någonting här. Ingen aning vad det här är. Eller hur man pillar på den. 22 grader. 21. Det uppskattar jag. Jag som har fått så här har vi rummet i alla fall. Stort som fan. Ljuset är ju helt... Ljuset är ju perfekt i den här lägen. Du behöver inga studielampor här knappt. Oh. Nej, inte på dagen. Nej, men det är inga lampor här. Så det måste vi skaffa. Här har vi sovrummet. Eko. Men det här kommer bli skitnice. Sen här har vi ju Evelinas älskling, mer eller mindre. Här har vi walk-in-klosseten. Kommer Evelina bli glad. Ja, nice, nice. Nej, det här kommer bli fint, som fan. Jag inser att vi kommer inte hitta en plats med köksbord. Jo då, allting löser sig. Vi kommer få plats. Okay. Här har vi medicinskåpet. Här har vi kylen. Jävla fint, vad är det för något? Coolt, high tech. Ska vi se här. Åh, det här är nice. Diskmaskin. Och allting. Vi kommer att trivas här. Jag hoppas det. Jag hoppas jag med. Jag vill bara ha ett köksbord. Ja. Sen är det då. Det löser sig. Nej, en gång till. Nice. Nu är det ju att vi ska bara vänta, mer eller mindre. Ja. Vi ska fråga om hisstiderna nu. Mm, och sen är det... Skaffa bilen och sen så är det ju inredd här. Nu är frågan, var ska min dator vara? Nej, så vi får se hur vi löser allt det här. Men vi ska ju gärna ha hit grejerna först och främst innan vi ens börjar hålla på. Jag tycker att vi kör igång. Nu har ni sett vår lägenhet, så... Välkomna hem till oss. Ja, nej, så vi ska invänta folket, sen börjar vi också flytta in. Det kommer bli en lång dag, men det kommer vara fett värt i slutändan. Kör vi! Sådär, nu är Jesper här. Rasmus, min andra kompis, är nere för vi bor i samma trapp. Vi har som ni ser plockat undan en jävla massa redan. Jag kommer inte kunna filma det för det är kaos där borta verkligen. Och vi springer upp och ner hela tiden. Ni får se när vi har lastat in allting hur det ser ut. Men ja, så här ser det ut nu. Här kommer Rasmus. Så nu kör vi och flyttar den här förbannade jävla
soffan. Så, kör vi! Sådär ja! Nu är det eko i den här lägenheten. Och nu är det bara den där lilla grejen kvar. Och sen är allting borta. Vi ska bara städa fort. Ja, massa. Usch, mycket att göra. Mycket städ. Men det löser vi. Det är lugnt. We fix. Okej, nu har vi kommit en liten bit. Vi har städat nu i 3 timmar. Alltså det är rent, men det här köket är kaos. Det går inte. Det är helt omöjligt. Så Evelina är trött, jag är trött och hungriga. Plus vi har en annan lägenhet vi måste fixa. Jag tycker vi bara hoppar till nästa dag, för det här är, det är kaos. Så nu kör vi. Där, dag 2. Välkommen tillbaka. Nu ska vi rengöra den här skiten och städa lite fint där. Fixa golvet lite snabbt. Sen är vi klara. Och så går vi över till den riktiga lägenheten. Vi lämnade våra kameror i den här lägenheten i... Igår natt. Ni får tyvärr inte se när vi byggde upp vår säng. Men det var jävla tur, för då hade det varit en timelapse på en hel film. För den tog jättelång tid. Alltså det var ju säkert 4 timmar, känns som. 3,5 timmar. 3,5 timmar tog det. Alltså det var helt galet. Men ja, så vi ska sätta igång här nu. Hur går det, gumman? Bra. Sätter du trappen? Ja. Skurar, menar jag. Skurar du trappen? Ja, duktigt. Är vi klara här nu? Åh, vad fint jag har gjort det. Det lilla vi ser. Nu är den här lägenheten färdigställad och nu ska vi gå över till den andra lägenheten och fortsätta där. Sådär ja. Här har vi kaoset. Alltså det är hemskt verkligen. Men vi får se hur mycket vi kan filma, för att vi har lite mycket att stå i. Vi ska försöka få med lite så här glimtar. Glimtar? Glimsa. Ögonblick. Ögonblick heter det kanske. Så vi ska sätta igång och få upp lite så vi kan börja röra oss. För här kan man inte röra sig direkt. Man klättrade över kartongerna. Japp. Igår kunde vi inte ens komma in till toan för att det låg soffkuddar i vägen. Nej. Så vi sätter igång här nu och så filmar vi lite hipp som happ. Så kör vi! Sådär! Äntligen! Nu ska ni få se här. Nu är sängen äntligen färdig. Ja, det ser för jävligt ut här inne, men det gör ingenting. Här är sängen. Den här är hemsk. Det här kommer jag aldrig göra om i hela mitt liv igen. Men nu så här, vi var tvungna att handla för att vi behöver liksom mat i vår nya lägenhet. Och här är liksom resultatet utav allting. Här är allting vi har köpt. Så vi tänker göra så här. Lämna en kommentar. På vad ni tror att det kommer kosta, eller kostat. Vad det där ni ville. På vad ni liksom så här tror det här allting gick på. Så vinnaren får, jag vet inte. Ett grattis. Ett appats gratis. Så skriv vad ni tror det kostade, så är ni bäst. Så här är allting i alla fall, ni får se det en gång till. Så det var allt. Så nu ska vi försöka flytta runt allting här. Jag ska filma med min kamera. Ja, grip en kanal! Och sen ska vi pilla med alla de lådorna och försöka få det här att se ut som ett hem igen. Ja, det är ganska mycket, vi har skitmycket alltså. Ja, men vi kör igång så kommer någonstans. Sådär ja, nu har vi fixat och donat oss. Alltså vi båda har så ont i våra kroppar och vårt humör är helt åt skogen, helt ärligt. För att det har varit så mycket krångel med allting. Men, så här ser det ut nu. Här har vi köket. Sen har vi satt upp en spegel. Väldigt nice faktiskt. Sen har vi ju Evelina där borta. Hej! Ja, det är fortfarande väldigt tomt överallt. Det är de här lådorna som vi har kvar nu. Resterande är i källaren faktiskt. Nej, vi har köpt matbord med, som hon ville visa. Mm. Litet, men det gör vad den ska göra. Vi har ingen lampa här inne, så ni kommer inte se någonting antagligen, men... ja. Här är vår säng. Det gick inte så bra. Jag måste ju visa min lilla spelhörna. Här har jag liksom walk-in closeten. Hon har hängt upp sina kläder. Jag har inte hunnit slänga upp mina kläder. Men först och främst. Skruva av den här lampan åt det hållet, ja. Så, och sen trycker vi på knappen. Var är knappen? Här är knappen. Nu så snackar vi. Jag kommer sitta i en garderob med min dator. Så just nu ser det ut så här. Jag blir för fett nu. Det kommer bli riktigt nice. Men hon har ju någonting viktigt. Eller vi har någonting viktigt. Nu ska vi äta hemmagjord pizza. Alldeles för trött för det. Ja, men det kommer bli gett som fan. Mm. Ja, så vi ska äta nu och gå och lägga oss. Så vi ses en annan dag. Ja. Hej då så länge. Ja. Sådär, nu är vi hemma igen. Vi har skaffat lite lampor, lite blommor. Men det är bara hennes här. Hon vill ha blommor, jag bryr mig igen lite. För de vissnar ändå bara hela tiden. Nu ska väl hon packa upp antar jag. Så åker jag ska försöka skruva upp en gardin. En gardinstång. En gardinstång.
Och jag trodde seriöst att det var min mage som började låta. Så det han gör ska jag också. Så vi kör väl igång. Nu var de uppe. Ser inte mycket ut i världen. Det ser bättre ut i verkligheten. Mm. Jag kommer sätta allt i filmen när jag typ ligger och sover typ. Det är inte så svårt. Sen har jag ju köpt en as cool lampa här inne. Jag ljuger. Nej, kolla här nu. Och sen puh. Jag kan ha med grejer. Ja, det är tufft. Och så kan man trycka lite så här. Kan man trycka lite rött, tror jag. Nu blir det grönt. Nu blir det rött. Sen finns det någonting. Ingen aning vad det här är. Ja, men det var inte den jag tryckte på. Ja, det är snyggt i alla fall. Men stäng av det. Så där, det var den garderoben och fan heter det? Gardinerna. Men vi hoppar till nästa dag för det börjar bli lite sent här nu. Vi fortsätter imorgon och filmar mer. Och så självklart så får ni se hur allting ser ut när vi är väl klara. Så nu kör vi! Sådär, välkommen till en ny dag med nya möjligheter. Vi måste ha nya gardiner. Eller nya, vi behöver fler gardiner. Okej, vi går. Så vi ska åka till Jysk nu. Och ja, vi har ju inte alls varit där några gånger nu redan. Men det skadar aldrig att vara där fler gånger. Så gardiner på schemat. Så ja, och så regnar det. Så ni får åka ner i min fikasväng. I'm one of a kind, there ain't no one like me. So hard to find, it's the real damn thing. Don't be wasting any time, I got somewhere to be. Always on the grind, yeah, you know me. Hold the crown, will be mine, you could call me king. A matter of time, for you all love me. Finally at my prime, right where I wanna be. I'm one of a kind, there ain't no one like me. Put my money where my mouth is, I'ma get it now, kid. Heard around town, this sound is astounding. Feel my heart pounding, bass is surrounding. Think I finally found it, so I'm gonna mount it. Like an ex-girlfriend, I'ma get it back. Make a couple racks as I make a couple tracks. Stay on the attack as I'm right. Nej, den var inte jättesnygg. Den här var ju inte vacker. Nej, det var den inte. Det var som en matta. Japp. Ja, vi får se vad vi väljer. Vart fanns den här? Den här var lite tjock. Mm. Ja, det blir spännande att se vad vi väljer. Jaha, och du. Here let me break it down. Yeah, I'm gonna make it now. Give me some time and you'll see me up on stage somehow. Har du allt? Ja. Är det gott med choklad? Mm. Nice. Och hon köpte lite kläder, eller ja. Ett klädesplagg. Ett klädesplagg, precis. Vad är det i den vita påsen? Ja, kan man köpa godis på Hemköp? Fan, H&M. Ja. Nice. Jaha, Ipren. Nej. Hon köpte ögonfransar. Någonting, läppstift antagligen. Läppglans. Ja, här är lim till dem. Och sen ögonbryspenna. Vi har köpt en matta med. Den ska vi antagligen kanske försöka få plats med den. Vi får se hur det ser ut. Sen har vi köpt massa gardiner. Som ska upp här. Och en här. Men det får vänta för vi har ingen gardinstång. Vi har en lång jävla gardinstång som ligger där. Som ska upp. Här är tänkt. Så det är vad vi ska göra snart efter hon har käkat upp chokladen. Ja, det är det. Ja, jag hörde det. Sen efter det ska vi fixa lite till, göra fint. Tända lite ljus. Och så... Kanske vi får besök. Kanske vi får besök, men innan dess så ska vi se hur mycket vi kan göra med lägenheten så att ni kan få sån här... För- och efterbilder. Ja. Ja, alltså det, vi har hållit på med den här videon säkert en vecka nu. Jag vet inte ens vad som finns. Nej. Så vi får se. Men... Ni ska få hur det faktiskt ser ut när vi är typ nästan klara. Så vi behöver sätta upp den här gardinstången och störa grannarna lite till med en slagborr. Det blir kul. Så nu kör vi! Every day, I'm working hella late. I'm working cause it's worth it. Once you make it, then you play. Yeah, I'm never slowing down. I'm gonna own this town. Live by the saying that... Oh, ow! Vad gör du? Slå mig i ansiktet. Man, I'll take it, so just give it now. Yeah, I'm gonna work hard, play hard. Yeah, I play my first card, ace hard. Yeah. Sådär. Ja, alltså, det får ju, den var ju lite för lång. För den här mattan hade varit bättre där egentligen. Men vi, vi kommer nog behöva dra bak det om vi ska hålla på och borra grejer. Ja, just. Ja, men då gör man ju bara så. Ja, det händer ju mycket. Ja. Perfekt. Duktigt. Ja, men ska vi sätta igång då? Mm.
Sådär, nu har vi fått upp den. Fan vad nice, det fattas dock en. För vi var lite dåliga och köpte fel. Så den är alldeles för lång. Så den kommer gå ända ner till marken. Och det vill vi inte ha. Ja, markgolv. Spelar roll i samma grej nästan. Vi ska lämna in den imorgon, köpa en och byta ut till en sån här lång då. Så vi kan lägga den där. Eller hänga den där heter det. Så nu ska vi väl bara städa i ordning lite snabbt. Och sen är det klart för liksom filma slutresultatet. Mm. Det är nice. Och du? Mm. Vi har ju inte firat vår tvåårsdag än. För vi flyttade ju samma veva och vi har fullt upp. Jo. Jo. Så jag vet det perfekta avslutet på den här filmen sen. Jaså? Mm. Men det får ju du se sen. Okej. Okay. Så vi fixar i ordning lite så här, ställer i ordning lite snyggt och tänder lite ljus lite. Och sen får ni se hur det liksom ser ut när det är fruktansvärt så skitsnyggt ju. För dig själv. Så vi sätter igång här och fixar i ordning så ni får se hur det verkligen ser ut när det är klart. Och så får ni se när det är klart helt enkelt. Fan vad nice. Sådär, lägenheten är äntligen hyfsat klar. Vi har lite kvar att göra så här. Man kan inte göra allting på en gång. Men vi har liksom försökt göra så mycket vi har kunnat på en gång. Vilket har resulterat i att den här videon har tagit hur lång tid som helst gör. Och vi har liksom inte ens hunnit filma någonting för att vi flyttade. Det var jättemycket kaos. Så jag ber om ursäkt för att det här var en väldigt kort video. Men jag hoppas ni tycker om den idag för att vi har haft så sjukt mycket att göra. Så här är resultatet utav lägenheten. Och jag hoppas att ni tycker om det för jag kommer stortriva så här. Alltså det är sjukt nice i alla fall. Jag tycker vi bara kör igång med montaget så ni får se vår nya lägenhet. Och tack för att ni prenumererar, tack för att ni kollar. Och det var det. Så nu kör vi! Och där har ni lägenheten, hoppas ni tyckte den var lika fin som vi tyckte. Ja. Jag tycker ändå att vi har gjort ett ganska fint jobb. Jag har ju en YouTube-kanal. Ja, det har du ju. Jag sa ju innan att vi har liksom inte hunnit fira, att vi firade två tillsammans. Så jag köpte det billigaste vin jag kunde hitta. För det är vad jag är värd. Ja, yeah. Nej det är bara för att vi ska ha någonting. Oj vad dåligt ljus då. Ja. Vi kan ta den här. Liksom bara för att vi skulle ha någonting att filma lite så snabbt. Så här. Lite så här. Fyrerier. Är du redo? Mm. Nice. Så häller vi upp här. En halv till mig. Och en halv till dig. Så, då var det upphällt. Skål! Det där vinet är inte gott. Nej. Nu är det istället. Jävla alkoholist. Vi skulle ju som sagt fira våran tvåårsdag, men vi har inte hunnit den och så fuskade vi med att öppna den här tidigare. Mm. Så med det sagt, nu har vi invigt vår lägenhet, så jag hoppas ni gillar det och hejdå! Ha det bäst! Peace out! Got no time to have doubts. I'm gonna make it somehow. I'm gonna keep my head down.